Besväras dina patienter av känsliga tandhalsar? På Direkta har vi precis lanserat en ny polerpasta, Proficare Hap. Proficare Hap avlägsnar effektivt missfärgningar samtidigt som den omedelbart lindrar besvär från isande och ilande tandhalsar. Vill du veta mer om hur den fungerar eller komma i kontakt med en lokal distributör? Klicka på länken där nere.